Hej, Christer med personal här. Det här klippet kan du se precis när du vill. Ungefär som att handla hos oss. Ja, men så där, då drar vi igång premiärens presskonferens. Jörgen, välkommen. Thomas, tack. Välkommen. Jag låter Jörgen börja och ge sin syn på kvällens match. Ja, så är väl som alla coacher kanske säger. Det var öppningskväll och det syntes, tycker jag. Mycket tekniska misstag, mycket beslut som inte jag känner igen sedan några matcher tillbaka. Men så där är det. Det är känslor som ska hanteras och jag tyckte vi växte in i det. En bra start, sen så tyvärr 5-3 och första perioden försvunnen. Men sen så tycker jag ändå att vi liksom kommer in i det och spelar en ganska bra andra period. Och på något sätt känner jag att vi har lite tryck på Färjestad i alla fall och de tvingas försvara sig ganska mycket. Det gillar jag. I sista perioden, fortsatt jämn match tycker jag egentligen i 5-5-spelet. Det som sårar oss otroligt mycket idag är ju spel i numerärt överläge för oss, tyvärr. Dels skapar Färjestad en del chans och vi släpper in ett mål i en sån situation. Det är klart att det tar momentum och energi av oss, så det är frustrerande. Men jag tänker att det är öppningsmatch för lite naiva beslut. Vi möter ett skickligt lag. Jag tycker att de har många forwards som är rationella och skickliga. Vi visste om det innan. Släppte några av dem alldeles för lätt och då smäller det. Så att, plus för Emil i målet, jag tycker plus för Noah Östlund och hans kedja. Det finns fler det plus för, men det är de som sticker ut för mig. Så. Tack. Några frågor till Jörgen? Lugnt så, Thomas. Vad säger du? Jag håller med Jörgen om speciellt matchstarten. Första 5 minuterna vann vi väl inte en enda puck, så det kändes som Växjö hade pucken hela tiden. Och sen fick vi den där 5-3 lite från ingenstans. Så att tog vara på den och sen tyckte jag vi var ganska bra i första, växte in i den perioden. Andra blandad kompott kan man väl lugnt säga. Och sen ja, tredje, det var ju bra att döda den där tvåan i början och så fick lite marginaler med oss med målet där och sen släppte de ett i sitt PP. Så att ganska jämnt, ganska tajt. Stundom väldigt bra och stundom lite sämre. Så att upp och ner som man förväntar sig kanske i början, men glad med 3 poäng och att vi vann. Några frågor? Carl Lindbom, SHL. Nej, men han var bra. Han tog det han skulle och lite till. Det var väl ja, inte. Ja, han var bra. Det var jättebra. Kul för han. Kul att få vinna. Ja. Var det någon annan spelare som blandade ägget extra? Ja, men jag tyckte att många hade liksom stunder som var bra och sen lite sådär ja, väldigt upp och ner och kanske speciellt med beslut och puck. Kvalitet. Men som sagt, kändes som våra tilltänkta toppspelare fick göra mål och poäng, vilket aldrig skadar. Och sen kommer vi bli bättre, precis som alla andra lag. Så att vi är glada med 3 poäng och tar det vidare därifrån. Efter träningsmatcher och CHL, var det skönt att spela inför en högljudd publik? Ja, mycket trevligt. Fantastiskt bra inramning och grymma fans. Så att det tar vi gärna emot på lördag också och hoppas kunna ge dem 3 nya poäng. Har vi något mer? Annars tar vi kvällen. Tackar herrarna för idag. Tack. Jo då, här är det fortfarande öppet.